Björkström. Ranegi, det här gör han väldigt bra, så kommer han inte till skott. Sam Johnson i ribban! Och returen, Samovic i mål! 1-0 Djurgården! Och det är Samovic första match från start i Allsvenskan. Och då står han till direkt på en retur efter ett kanonskott av Sam Johnson. Besat Samovic, det var ett sätt att presentera sig på i Allsvenskan. Ja, och det är Mattias Ranegi som gör det här riktigt bra först mot Rogne. Den skottfinten. Sen kommer han lite stapplande fram, men får bollen till Johnson som bara dunkar till. Och iskallt sen av debutanten från start, 18-årige Sabovic. Ja, ingen har koll på honom när han kommer i andra vågen här, Sabovic. Han får nästan upp ett mål och han bara stänker dit den. Ja, och det är på uppstuds. Han tar den lugnt och bara trycker ner den i backen där. Lugnt och fint. Mycket bra andra bollspel. Och vilken känsla mot Djurgårdsklacken. Som 18-åring. Han har inte tagit studenten än. Kommer läget så småningom också. Nu är det riktigt bra anfallsspel. Oj då! Här kommer Sam Johnson. Snor åt sig bollen. Kan springa sig fri. Han släpper mot Ranegi istället. Ah, det blir ingen vidare passning. Han kan inte ta emot den där Ranegi som han vill. Och så får han en knuff av Alessami på väg ut ur offensivt straffområde och får ingen frispark. Olyckligt. Ja, det där kunde han fått frispark för. Det kändes som den var lite i ryggen, den tacklingen. Men oj, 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 Sam Johnson, kan du inte skjuta själv? Okej, det kan du. Det vet vi. Vi vet att det också var, hade passningen varit en halv meter kortare, så hade det varit helt fritt läge att lägga in en nästan tom kasse för Ranegi. Klart på den där sidan har ju hänt tre gånger om. Salomonsson, skott från distans. Ja, den räddas av Hampus Nilsson. Men returen då, vad händer med den? IFK Göteborg har kontroll. Hermansson fick iväg ett skott. Så sent han såg den där, ser det ut som Hampus Nilsson. Sami spelar in bollen mot Engvall. Engvall får med sig bollen. Engvall. Han kommer inte till skottläge. Bra brutet Tim Björkström, men Blåvitt är heta nu. Det känns som att de surrar som getingar runt Djurgårdsförsvaret där nere just nu. Och Engvall ser så där sugen och genombrottstark ut, som man brukar göra när han ser ut som bäst. Full fart på högerkanten igen. Salomonsson och Karlsson Lagermyr med sig. Här kommer fler blåvita spelare. Och enorme Gustav Engvall! Och vilket mål han gör! Via ribban och in i mål. Det är utjämnat på Gamla Ullevi. IFK Göteborg gör 1-1. Målskytt. För första gången den här säsongen. Gustav Engvall. Och då fick de äntligen ställa om snabbt här i Göteborg. Och Emil Salomonsson gör det på egen hand längs kanten. Hög speed. Och som ofta så faller försvaret väldigt djupt mot eget mål. Och Engvall droppar av fint. Och det är ett kliniskt avslut. Riktigt bra. Men underbart förarbete på kanten där av Emil Salomonsson. Både Djurgården och IFK Göteborg, såklart. Mästare i båda. Straff! Sam Johnson med handen, va? Jag tror det. Om jag såg rätt. Ja, och det här upptäcker Stefan Johannesson. Möjligen var det en hands i första halvlek, men den här gången så står ju Stefan Johannesson alldeles perfekt placerad och kan liksom inte missa den här. Och vad är det som händer, Anders, här? Ja, det är ju ett hjärnsläpp. Det är så klar och hands och inget att säga om. En straff till skänks för IFK Göteborg. Och möjlighet för Emil Salomonsson att göra sitt andra mål för säsongen. Han ställs mot Hampus Nilsson. Brukar vara säker på straff. Men det är bra räddat av Hampus Nilsson! Det är fortfarande 1-1 här i Göteborg.
Hampus Nilsson dyker åt rätt håll. Ja, du sa det Jesper, han brukar vara säker, Jonas Almosson brukar också slå den där, och det är det naturliga för en högerfot. Får inte riktigt ut den i sidan. Exakt. Olsson Lagemyr tar ner den där. Vill ha den på fötter här. Kommer in här istället till Hussein. I mål! Femte målet för säsongen. Tobias Hussein som ger IFK Göteborg ledningen med 2-1 här på Gamla Ullevi. Han bara placerar in bollen i den bortre gaven bakom Djurgårdsmålvakten Hampus Nilsson. Ja, och återigen från högerkanten Salomonsson som hittar in med en boll längs backen, och det känns som att Stefan Karlsson är där och ska slå bort den, men kommer inte åt Hussein som lugnt och behärskat som man gör när man är en van målskytt placerar in den vid stolpen. Bra precision. Hampus Nilsson är där lite grann, men han får liksom inte ut den mer åt sidan. Nej, precis. Det är ett väldigt bra avslut, för det är lätt att man lutar sig för mycket tillbaka när bollen kommer så och skjuter över. IFK Göteborg vände upp i Gävle och har nu vänt här i andra halvlek mot Djurgården.